Hej allihopa! Idag ska jag intervjua Daniel Wallin som är den nuvarande svenska mästaren i Rubiks kub. Så på SM i år vann han alltså 3x3, men han gjorde inte bara det. Han vann också 4x4, 2x2, square one och clock. Och i andra grenar så lyckades han ta brons- och silvermedaljer med. Så Daniel är absolut en av Sveriges bästa speedcubers. Och här får ni se när han löser 3x3 på 6,45 sekunder, vilket är det nuvarande svenska rekordet i Rubiks kub. Ni får också se square one här på 9,09 sekunder och cube på 1,65 sekunder. Och den här tiden är inte bara bra om man jämför med svenskar, utan han är faktiskt en av de bästa i världen på cube. Och på VM förra året så vann han faktiskt guld i just den grenen. På samma tävling, alltså VM 2015, så tog han andra plats i square one och andra plats i Rubiks clock. Så Daniel är inte bara en av Sveriges bästa speedcubers, han är också en av världens bästa när det kommer till vissa grenar. Så det ska bli jätteintressant att få höra vad Daniel har att säga i den här intervjun. Nu kör vi igång. Nu har jag med mig Daniel Wallin. Välkommen. Hej. Vi börjar direkt med frågorna. Första frågan. Hur började du med speedcubing? Hur jag började? Jo, men det var min yngre kusin, hade en kub som man inte kunde lösa. Det var på vårt sommarställe där. Och jag tog det som en utmaning en dag när det typ regnade att jag ska lära mig att lösa kuben. Ja. Det tog några timmar och sen så fortsatte jag träna. Jag drivs mycket av att bli bättre och pusha mig själv. Så jag har tränat. Och sen så har jag hållit på nu i 4,5 år snart. Ja. Det var så det började med. Kul. Vad tror du gjorde att just speedcubing fastnade för dig? Jag tror att det är lite... Jag kom med lagsporter förut. Det kanske jag tröttnade lite på efter ett tag. Det här är liksom med mig själv. Jag tror att själva grejen med kuben tilltalar mig på något sätt. Och det är svårt att förklara, men alltså det är också återigen att pusha mig själv och bli bättre i saker på tid, alltså få bättre tid och etc. Ja. Allt det kommer liksom in i kuben på något sätt. Yes. Jag tänkte du har hållit på med lagsporter förut. Saknar du det i speedcubing då, eftersom det är ju verkligen singel, man är ensam när man tränar oftast då? Ja, lite grann. Det finns ju vissa grejer som man kan teama också med. Det är kul att göra. Det blir ytterligare en dimension liksom, man teamar ihop någonting, så ja, lite grann. Ja. Har du många i din omgivning som löser, typ träffar du folk och kubar eller? Jag har ju min flickvän och vi går i samma klass till och med. Hon kubar ju, och hon tävlar ju också. Och så har jag min lillebror, men han tränar inte så mycket. Ja, okej. Okay. Och sen vet jag inte, det är någon till i Flen som kan lösa kuben, men vi håller inte kontakten så liksom. Så. Nej, så. Vad håller dig motiverad till att träna? Återigen skulle jag nog vilja säga att det är tävlingarna som jag åker på ganska ofta. Och så är det återigen då att pusha mig själv och bli snabbare, bli bättre. Jag tror allt det där bidrar till att hålla motivationen uppe. Mm. Jag tror det är samma där. Tror du att det finns någon speciell anledning till varför du är så bra? Vad är det som krävs för att ligga på topp? För mig har det nog mest varit att jag har hållit på länge och tränat metodiskt. Jag har inte tagit så mycket pauser, utan bara det som tränat över tid. Då blir man ju snabbare, det blir man ju. Så när du tränar, sitter du bara och löser det, eller liksom bestämmer du dig för att nu ska jag träna på det här? Mer och mer har det blivit så att jag bara sitter och löser. Det är lite så här, tyvärr. För egentligen skulle jag kanske behöva ta tag i vissa saker. Men mer när jag var sämre förut, så är det många grejer man vill lära sig. Man vill lära sig OLL och PLL och allt vad det heter. Mm. Men sen lär man sig det och ja, sen blir det mer med att man bara löser. Yes. Jag tror jag skulle utvecklas lite snabbare om jag försökte ta tag i saker som att bli färgneutral eller så här. Det försöker jag visserligen göra nu, men det finns sådana grejer som jag skulle behöva ta tag i egentligen för att kunna utveckla. Hur mycket övar du då? Varierar jättemycket. Jag går i tredje år på gymnasiet nu. Så en vardag kanske 1 till 2 timmar om jag har mycket tid, om inte pro typ. På helger beror helt på. Det kan 3 till 4 timmar på en helg kanske. Vad är den roligaste delen med speedcubing? Alltså jag skulle vilja säga tävlingarna.
tror jag. Dels gemenskap och dels så är jag lite av en tävlingsmänniska själv, tycker om att tävla. Så jag tror att det ligger i tävlingar mycket. Mm. Och att det är mycket därför jag tränar så mycket som jag ändå har gjort. Och blivit så snabb som jag blivit. Utan tävlingar så hade jag nog inte hållit på så länge som jag har hållit på så mycket som jag gör nu. Vilken prestation är du stoltast över? Om jag tänker i tävlingar, du har ju vunnit flera olika tävlingar och sånt. Jag skulle nog säga VM-guldet i Brasilien förra sommaren. Ja. Det var ju ändå, Jaden McNeil hade ju världsrekord i snitt och honom slog jag i finalen. Ja. Så det var jag väldigt stolt över. Sen lite grann också EM-guldet i skruv. Då var jag mer ny. Jag var inte lika välkänd. Få kände till vem jag var och så vann jag EM-guld där. Men samtidigt så var, då var det, fick jag väldigt dåliga tider. Konkurrensen var inte lika stor på EM då. Mm. Så vi använde det större när jag ändå slog världsmästaren. Så det blir största. Visst, eller världsrekordhållaren, men ja. Ja. Visst var skuben ganska ny gren då? Det var ju första gången, det var jag på ett stort mästerskap på EM 2014. Och så var det första VM också då, 2015. Men då var ändå, så sagt, världsrekordhållaren där, så var det lite större ändå, tycker jag. Ja. Kul. Vad är din bästa tid hemma då, om vi tar 3x3? Jag har 5.82 hemma. Det var det som var full step, det var en jätteenkel lösning. Jag har ingen bättre tid än så nej, det är min bästa tid. Den lösningen, ja, det var 4-dagskors, så var det färdig efter ett par, 4 stycken antisuner och hopparen, så var jätteenkelt. verkligen nice. Vad har du för mål i framtiden inom speedcubing då? Just nu tränar jag väldigt mycket 3x3, för konkurrensen har blivit så pass tuff i 3x3 nu. Jag har tagit båda svenska rekorden, men jag kommer få jobba för att hålla kvar dem. Mm. Så det tränar jag väldigt mycket. Där vill jag bli, alltså, hemma med 29 klart. Och gärna då försöka sänka svenska rekordet i snitt framförallt. Singen blir svårare än snittet. Ja. Och sen varierar det mycket. Inför vissa tävlingar fokuserar jag på de sakerna och så. Men nu blir det ju VM snart och vill jag gärna försöka ta någon medalj igen. Ja. Du har inget så här stort framtida mål som att typ slå singeltiden i 3x3 världsrekord? Det är inget mål jag har. Jag tror det kommer bli väldigt svårt. Ja. Utvecklingen går så pass snabbt och det finns folk som ligger före mig i utvecklingen, så jag tror det kommer bli svårt. Så vi får se hur det går. Ja. Kanske slå något Europa-rekord eller världsrekord någon dag. Kanske inte i 3x3 då. För jag har ju bara haft svenska rekord. Trots Europamästartiteln och världsmästartiteln. Mm. Ja. Kanske det. Vad ligger du närmast i? Vilken gren? Alltså det har ju varit skub, klock och square one som jag ligger närmast i. I skub har varit 2 i världen i singel. 1200 delar på världsrekordet. Och ja, det var typ de 3 grenarna. Kanske framförallt skub då. Där är just nu 4 i världen. Mm. Men sen tränar jag inte så mycket skub heller. Så det är, alltså det, ja, jag vet inte. Vi får se. Ja, då kan vi passa på att fråga, vad är din favoritgren? Jag skulle säga 3x3. Men det skulle nog inte sagt för ett halvår sedan eller ett år sedan. Då hade jag nog sagt någon av de här 3 som jag räknade upp förut. Skåren, skub och klock. Men nu är jag mer fastnad för 3x3. Det är ändå någonting med att... Alltså det är liksom mer roligt över tid. Skub kan vara jättekul i en månad. Jag kör massor med skub. Inför en tävling kanske. Men på något sätt så blir det en grej som man lite tröttnar på. Det är mycket mer enformigt än vad 3x3 skulle jag säga. Ja, jag fattar. Det som är roligt är väl då att du är bra på just skub, kan jag tänka mig. Ja. Det är klart, när man är bra så vill man gärna försöka hålla uppe det. Så det är lite motivation där också. Men så jag skulle ändå säga att 3x3 är det roligaste. Yes. Har du någon annan hobby än speedcubing? Jag har hållit på med sport förut. Fotboll, innebandy, löpning och sådär. Men det har jag lagt av mig nu när jag började på gymnasiet. Alltihop. Så nu är det liksom bara kuben, känner jag lite grann. Ja, det räcker väl. Ja, det tar tid också. Vilken kub är din main 3x3? Jag kör med en falk, en stickless. Vilken metod använder du om vi tar 3x3 då? 3x3 så kör jag klassisk C-pop med kryss, F2L, OLL, PLL. Yes. Sen bygger man på det lite med olika extra, till exempel algoritmsätt. Jag lär mig lite winter variation. Då kan man till exempel forcera OLL-skript med sista F2L-paret i vissa lägen. Och sen lite COLL, forcera CP-skip, eller vad man kallar det. Alltså man skippar hörnpermutationen utan bara får kanter kvar. Det är lite sådana grejer som man lär sig för att bygga ut lite grann. Ja, exakt. Ja. Men så du har bara lärt dig
algoritmer från alla möjliga olika metoder. Det är inte så att du har lärt dig full COLL då. Det har varierat lite. COLL kan jag nästan full, förutom Suna, för de är inte riktigt värda att lära sig. Men sen finns det även vissa case då, sen, eller vissa sätt som Wintervariation, de kan jag bara några stycken av. Det är också en sån grej som jag skulle vilja lära mig, just Wintervariation. Det jag började liksom med för 2,5 år sedan. Och jag kan fortfarande lika många, så. Känner du inte att det är en liten nackdel om du bara kan en del för det? För jag tänker, måste du inte typ stanna upp tvärt för att kolla om du liksom kan det och sen inse att nej, jag kan inte den här. Ja, grejen då blir att ofta så hoppar jag bara över det, utan på, alltså på tävling hoppar jag bara över det och kör vanlig OLED PLL. För att jag inte riktigt vågar stanna upp och titta och se att oj, där kunde jag inte ens, så då förlorar jag bara tid på det. Ja, jag fattar. Skippar du det helt i tävling eller är det olika från? COLL till exempel använder jag som ett extra, men inte så mycket mer. Det är också så här speciella F2L-case som är smarta, slipper rotera, de här är kortare, som jag inte är riktigt säker på. De skippar jag också bara. Så i så fall skulle man behöva sitta ner och verkligen använda dem varje gång och fokusera på det för att bygga ut. Hur är det på tävling? Presterar du mycket sämre eller är det ungefär lika som hemma? Ofta presterar jag bättre på tävling. Jag vet inte, jag kanske är lite känd för det, att ofta så lyckas jag väldigt bra på tävling. Och att jag tror inte jag påverkas jättemycket av nervositeten heller, utan det känns nästan positivt ibland. Ja, vad roligt. Ja, det är lite speciellt. Har du några tips för någon som försöker bli snabb? Ja, alltså om man tänker alla grenar som bygger mycket på 3x3, så säg att du tycker om, säg 4x4 eller kanske megamängs, så bygger mer mycket på 3x3. Blir du snabb i 3x3 så kommer det hjälpa dig i de grenarna också. Så på något sätt så är det bra att träna 3x3 ganska mycket, även om man har ett speciellt fokus på exempel megamängs. Det kommer hjälpa dig i de grenarna också. Och sen gäller det 3x3, alltså försöka sitta ner, försöka utveckla dina lösningar, lära dig kanske OLL, PLL, något ALG-sätt. Träna look ahead på F2L eller effektivare kryss. Det finns många grejer man kan göra, men också försöka sätta sig ner och lära sig nya saker och träna upp saker som kommer hjälpa dig att bli snabbare. Det tror När du väl hade lärt dig att läsa från början då, hur gjorde du för att bli snabbare? jag. I början så återigen satt jag bara och löste. Jag kanske kom ner mot 1 minut, kanske lite under det. Sen upptäckte jag Kubskolan på YouTube. Den har väldigt bra guider, täcker av många ämnen. Och jag har använt Kubskolans guide tills jag vet kanske runt 20 sekunder. Av honom har jag lärt mig allt från avancerade kryss, nya sätt att lösa F2L på, sätt att träna look ahead på som får mer flyt i lösningarna. Jag har lärt mig OLL och PLL från hans YouTube-guider. Så Kubskolan på YouTube, han har jättebra guider för att utveckla många delar av dina lösningar. Och inte bara 3x3, utan även andra grejer. Han har mycket för 2x2, eller 4x4, större kuber, olika kuber som Pyraminx och Megaminx. Han har egentligen allt. Men sen kanske när man blir snabbare, nu är jag, han tänkte väl kanske 15 sekunder och nu är jag snabbare än honom, så då kanske man tittar vidare efter andra personer som jag måste är snabbare än en själv ofta. Det var faktiskt alla frågor jag hade. Så tack för att du var med på min Yes, YouTube-kanal. vad kul. Om ni vill se mer av Daniel så får ni gärna checka in hans YouTube-kanal som jag länkar i videobeskrivningen nedan. Alla videoklippen som jag använde i början av den här videon, de kommer från hans kanal och det finns mycket annat att se där. För er som undrar vilka mains han har i de olika grenarna, det kan ni också se i videobeskrivningen nedan. Där kommer jag att lista upp allihopa. Och om du nu såg den här videon och fick intresse för Rubiks kub och vill lära dig lösa så kommer det också finnas en guide och dessutom länk till Kubskolan som Daniel pratade om i den här videon. Om ni hade någon fråga som jag inte ställde till Daniel i den här videon, då kan ni bara skriva en kommentar. Daniel har sagt att han ska gå in hit och besvara några frågor. Så det var allt jag hade för den här videon. Om ni tyckte om videon så får ni gärna gilla den och prenumerera så ses vi nästa gång. Hej!